Hej, mitt namn är Jenny och jag jobbar här på GoTo10 och jag spelar in den här filmen med min webbkamera. Du kan göra fantastiska videos med hjälp av din webbkamera på din laptop och idag tänkte jag gå igenom några tips på hur du kan se bra ut i rutan så att du kan fokusera på vad du ska säga. Börja alltid med att se till att du har ljuset framför dig så du får ljus i ansiktet, inget ljus bakom dig. Som det här stora fönstret bakom mig, det ställer ju uppenbarligen till det. Men det enda jag behöver göra är att byta plats, vända på min laptop. Så där. Så är det problemet ur världen. Nu är ljuset mycket bättre för den som tittar. Nu ska jag justera kamerans vinkel. Ingen ser ju direkt optimal ut så här underifrån. Så börja med att höja din laptop. Du kan till exempel ta några böcker och ställa din laptop på. Sätt dig på en armlängds avstånd och se till att du har lite luft mellan toppen på ditt huvud och bildramen. Och tänk på din bakgrund. Har du en stökig bakgrund så kan det störa den som tittar. Så ägna några minuter åt att städa upp bakom dig. Tänk också på ljudet. Sitter du i en lokal som är lika tyst som här, då kan du lätt använda din inbyggda mikrofon i din laptop. Men om du sitter i en lokal med mycket ljud, som här på kaféet på GoTo10 till exempel, då kan det vara svårt att fånga ljudet. Så om du inte kan kontrollera ljudet där du sitter så kan du använda ett par hörlurar med en inbyggd mikrofon. Så blir ljudet mycket bättre. Mikrofonen kommer närmare munnen. Om du har några gamla iPhone-hörlurar som ligger och skräpar kan du lätt klippa av hörlurarna och förvandla dem till en liten mygga som du kan tejpa eller gema fast. Då kommer det låta bra. Om du sitter i ett mörkt rum med dåligt ljus så kan du använda en extra skärm. Välj då den vita bakgrunden i bildinställningar så får du mera ljus. När du känner dig redo, ta ett djupt andetag, titta rakt in i kameran och le. Det ska vara kul att filma. För att sammanfatta, sätt dig med ansiktet mot ett fönster så att du använder ljuset. Sätt kameran i ögonhöjd. Justera inramningen. Städa upp bakgrunden, tänk på ljudet, le och tryck på record. Lycka till!